Uddevalla Robert. Missar alltid den att ni är här igen. Andra advent. Andra gången i år är det advent. Ja, andra advent. Fan vad du kan alltså, det är helt sjukt. Det är nu andra advent och hög tid att pynta apelsiner med nejlikor. Så vi har köpt nejlikor, apelsiner, och det är väl det vi behöver veta om detta. Det är ju 40 apelsiner som ligger framför oss här, det är ju runt 4 kilo. Ta en apelsin, ta en nejlika, så kör vi. Så här filmen kommer vara. Ta en apelsin, ta en nejlika, så kör vi. Ja. Jag har ju flera idéer på apelsinen. Kan du dela med dig? Nej. Jag bara gör någonting. Du känns inte så motiverad. Det ligger 4 kilo apelsiner framför mig. Jag är inte så motiverad. Du får börja. Ja, men vad fan ska jag göra? Du har inte fått en enda nejlika i apelsinen. Tyst nu. Jag tänker göra några så här klassiska och även några lite roliga. Gör du samma som jag? Nej, jag ska göra en punkare. Punkar. Det punkar väl. Alltså jag är så trött. Alltså jag vill verkligen inte göra det här. Det här var, som ni kanske märker, inte min idé. Kan vi inte börja liksom stoppa nejliker i apelsiner i en film? Men och så säger jag ja. Men det är som hur fan tänkte jag där? Det är som Daniel och Emil säger. Vi kan göra content av allt. Jag tvekar på det. När jag sitter här med en jävla apelsin som man ska se en punkare. Titta vad fint det här blev. Nej. Det var skithult. En av 40 har. Va? Nej. Va? Nu tänker jag gör en liten gubbe kanske. Okej, okay, gör du en gubbe? Men då. Ja! Då gör jag dig. Aj! Aj! Jag sa... Aj! Jag är jävla arg på det här just nu, jag har suttit med en! Är du klar med en? En bunkare. Aj, vad ful. Vad ska jag nu då? Du kommer behöva ha 20 idéer. Vad fan kan jag göra? Jag älskar att du behöver göra det. Jag ska en Fingerborg. Ingeborg. Britt-Marie. Britt-Marie! Är det typ en mukbang eller vad fan är det? Ja, det kan vi kalla det. Kan vi prata om så här personliga saker som hänt oss? Vad är det värsta du har gått igenom? Det här, alltså vad fan. Jag hatar det här, Jag är också trött på det här redan. Jag har gjort ett ljus. Det var det sämsta jag sett. Vad gör du då? Dig. Du är den enda sämsta jag sett, men som apelsin, ännu sämre. Det här är liksom min andra apelsin av 20. Åh, fy fan, jag har 17 kvar efter det här. Vill någon byta plats med mig, så seriöst. Så, och ska vi ha på piller på dig med här? Skriver hon bara, ja men jag vill. Nej, du vill inte. Vem är vem? Ludd Pelsin. Jag tänker att göra en liten stjärna. Men, ska du göra mig igen? Nej. Vad har du rökt? Vad gör du nu? Ett ljus igen? Nej men jag för fan håller ju för fan på. Vad ska det bli? Dig. Hur sätter du? Du sätter dem inte rakt. Nej, men det behöver inte vara. Men det här är ju en böj. Det går ju för fan. Det här gjorde du inte på dina. Jävla helvete. Tycker du inte om det här? Tycker du om det här? Ja. Tycker du är lite mysigt så här? Julstämning. Brukar du göra det här på julen? Då hade jag hatat julen. Mest av fucking allt. Kan du inte kommentera något? Vad är det där? Det skulle bli en stjärna. Det ser ut som herpes. Inte för att jag vet hur det ser ut. Tar du det här? Jag gör en stjärna. Men igen! Vad ska jag göra då? En snus. En snus. Vad har vi alltså gjort här? Traditionellt mönster, mig, stjärna, snus. Allt som hör julen till, tänker du? Hey, julsnus. Vad tycker du om snus? Jag tycker det är snuskigt. Vänta på min kalumtus. Där ja! Tackar. Tack. Jag gör en portion snus. Det var det fulaste hjärtat jag gjort. Det är så himla svårt att bli imponerad av ens kreationer här. Ja, jag tänker så här. Inget blir bra. Varför ska man visa ens? Kan vi inte bara göra och så hålla käften? Nu får du tänka göra någon så här populärkulturell referens. Vad har vi då? Tyst. Nej, men populärkultur. Vad gillar kidsen? Aj! Jag bara undrar vad jag gör med mitt liv. Varför lärde jag mig inte att säga nej oftare? Jag har skrivit M och M, Marcus och Martinius. Martinius. Vad heter han då? Martinus. Men. Oh snap! Vilka andra ord för hashtag finns det? Brädhög. Va? Hatar dig. Jävlar vad ni är glad att ni klickar på den här länken, eller hur? Kliar i örat med gör det. Fan vad det här, alltså, jag är... Oh! Aj! Vilken trevlig pysselkväll det här blev. Håll käften. Nu tänker jag göra en kuk. Kukpelsin. Ut i bugda! Du kan få göra en snippa då. Jag vet inte riktigt vad jag vill få gjort med detta alltså. Den frågan har jag ställt mig i fan en timme nu alltså.
Och va, kan inte du googla varför man gör det här? Jag håller på med det här, jag vill jättegärna bli klar med det här. Ni kan få en Wikipedia-ruta över Linus. Där, fan, pausa och läs. Åh! Oh! Halloween, Halloween, bensin. Men jävlar, vad ful. Fattar du inte? Nej. Du har bensin! Apelsin, sin, sin, apel, apel, apelsin. Snart så har jag Ludvigs hand i pannan min. Pannan min. Jag tänker att jag bara sätter i lite random så här. Ja, så... men vad fan? Nej, du får fan göra någonting. Jag kan göra referenslitteratur. Ja, det tycker jag du gör. Finns det någon symbol i referens som man kan göra? Det här tråkigaste idén. Head five. Jag har typ inte varit så nära för att vilja slå dig på riktigt. Jag har varit rädd att ta i mig. Jag var nära på riktigt. Aj! Det här kommer jag aldrig göra hela mitt liv igen. Finns ingen skäl i världen som kommer ta till här ett snabbt om. Det har du helt rätt i. Är vi dåliga på det eller är det bara att det inte går att göra fint? Och det ser ut som att jag kollade vad porig den ser ut. Går det att klämma en por på en apelsin? Den åkte, jag fick ut en por. Det här får du porva. Vad porsigt. Va? Jag har en idé som inkluderar två apelsiner. En i vilka jag varje. Ta det. Prenumerera jättegärna på den här kanalen för mer innehåll. Är de ens? Du vill inte slå mig där igen. Jag bara, nu kommer han ta tag i min nacke igen och bara fucking göra kaos med mig. Vem är kungen i djungeln? En sån här P-gubbe. Här är mina två ögon, de blir sämst. Vad ska jag göra nu? Nej. Låt mig vara. Aj! Rör mig, alltså jag jävlar alltså. Man tänker liksom att det här är tråkigt, men det är liksom, det är så mycket värre än vad man tror. Fan, den jävla. Slow motion nu. May it be when darkness falls. Nej! Men nu är det typ inte så många kvar. Vi har gjort fler än hälften. Hade du sagt, nu har vi bara två kvar. Här kös dig. Oj, jag gör bara en rak linje nu. Jag tänkte också bara göra, jag tänkte exakt det. Det här var typ lättast att sticka i. Ingen vet det jag vet. En hemlighet. Saturnus! Den hamnar ur omloppsbana. Ah! Au! Jävlar! Au! Gjorde! Fy fan vad vi har många kvar. Ja. Pokéboll! Det är kul. Gör en Pokémon-apelsin. Kolla om du fick content av mig. Då får du ge mig något. Du ska göra ett äpple på en apelsin. What? Ska vi utmana någon? Ja! Daniel Emil Norberg som håller på med sin kalender. Det är bara att göra här alltså. Gör ditt äpple nu! Just det, vad det jag skulle göra. Måste vi prata? Nej, jag tänkte det här var bland det skönaste jag gjort idag. Det var faktiskt väldigt skönt. Håll käften då! Det är så skönt när den kommer in. Här är mitt äpple på en apelsin. Äppelsin. Du är så dålig. Du är fan sämst. Du är sämre än jag! Balle. En annan balle. En rödhårig balle. Nu har jag alltså tre kvar. Jag med. Ja, det kan man göra. En mustasch. Det här är content. Linus gör en mustasch på en apelsin. Jäklar, vad kul. Aj! Det här blev ingen mustasch. Jag vill bara utgå från den här. Och så bara så här. Vad kan det bli nu? Jag tror jag gör någonting från Finland. Tove Jansson. Gör Tove Jansson. Jag gör Tove Jansson. Vilket land gör du något från? Danmark. Gör en puls. Nu har vi alltså kommit till den punkten i den här videon när vi gör en korv från Danmark. Och Tove Jansson. Från Finland. Jävlar alltså. Kan det här vara typ den sämsta filmen i år på den här kanalen? Kan, är, gör det Tove Jansson. Eller vänta, vänta, nu får vi faktiskt gå igenom här. Vad fan är vad? Här går ansiktet, öga, mun. Wow, alltså. En kvar! Vänta, va? Här har vi en puls. En kvar! Jag gör det så får jag gissa vad det är. Aj, jag fick kramp. Jag är klar med min sista, du får gissa vad det är. Okej. Vad är det här? Sverigeflaggan. Ja, precis. Och det där är typ en tomteluva. Ja. Ja, det här. Hur kan du gissa det här? Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här enormt tråkiga upplevelsen. Vi har nu alltså satt nejlikor i 40 apelsiner och kommit på en unik idé för varje apelsin. Karsten Larsen. Stacke, stacke, stacke! Nu ja. Tänder vi det nu. Andra ljus, för det första tänder vi. Får jag tända? Nej. Ja, du tände sist. Jag tycker du rimmar. Det gjorde du så bra sist gång. Du får rimma. Ettan. Lägg av. Du förstör för alla. Ja. Nej. Nu du brinner inte första ljuset brinner. Men skoj. Vad i helvete. Och det här brinner jättemycket. Aj, aj, aj. När andra ljuset brinner, jag känner mig väldigt fin.
Vi har satt en liten nejlika i en liten apelsin. En. Ja. Så vi är rätt en god man. Mamma kyssar tomten. Ja. Tänk om våra kondom. Jag hade nej. Jo, jag med mig i en vrå för att titta lite på ett konstigt surfarket som någon av oss skulle få. Och då fick vi på mammas klapp och kyss. Sedan sa hon, åh vad du är bra. Friterad är du, men jag såg att det var tomten mammas syster igår väl. God andra advent. Dåligt.